Vad får du för presenter? I USA så får jag ofta svenska grejer. Så här, som de vet att man är svensk, så har jag fått så här, typ landslagströjor och Typ de har varit på Ikea och köpt lite lingonsylt. ja, men och de kan till och med så här, gräva upp typ så här, grönvita Hammarbyhalsdukar och sånt där som någon tjej från typ Kentucky skickar till mig. Gulligt. Ja, det är väldigt smickrande. Det är väldigt gulligt faktiskt. Och jag har inte en aning om jag får tag i grejerna, men... Svarar du på breven? Ja, det gör jag. Ja. Alltså jag sitter ju inte och skriver liksom Dear Tiffany, thank you so much. Men jag skriver ju, skickar ju tillbaka autografer eller signerar kort och sånt där om de vill. Det är klart. Hur känns det att få att ha fans? Det känns rätt bra. Det var ju som de nämnde i introt där tidigare, så var det lite anledningen att jag slutade med skådespeleriet. Att när jag var 13 så hade jag väldigt svårt att... Jag gjorde en grej som hette Hunden som log, som gick på SVT 89, och jag är så fruktansvärt gammal, så det var ju långt innan det fanns 2000 kanaler och internet och sånt där. Så det var lite så här, det som gick på tv kollade folk på liksom. Folk satt ju och kollade på, var det, du vet, 2 kanaler, så att liksom, var någonting på så satt man och kollade. Inte för att undergräva kvaliteten på Hunden som låg, men det var i alla fall väldigt många som såg det. Och det var... Jag hade väldigt svårt att hantera det bara. Just uppmärksamheten, för det blev ju lite så över en natt då. När det, men vad sa du, du var 14 typ? Nej, jag var 13, 89. Ja. Och det är ju en knepig ålder när man är 13. Du vet, så här. Jag var ju en kid på väg och började bli man, och det lemmar börjar växa och man välter grejer och man bara så här, du vet... Då menar jag armar och ben när jag säger lemmar. Min penis var fortfarande väldigt, väldigt liten. Men det var en knepig ålder, du vet, att hitta sin identitet överhuvudtaget. Men sen att också stå i rampljuset och läsa om sig själv i tidningar eller höra folk snacka om en i media, eller folk som fnissar på stan, gjorde mig väldigt paranoid. Jag hade skitsvårt att hantera det helt enkelt. Och då kände jag så att nej, men om det är så här det fortsätter, så då vill jag inte vara med längre. Men har du hittat någon strategi för att hantera det nu då? Nej, men skillnaden var väl att och mina päron var grymma där. De var otroligt stöttande. Både morsan och farsan var så här sa väl liksom att det är ett svårt yrke. Om du inte känner från botten av ett hjärta att det här är det enda jag kan syssla med, så gör någonting annat, för att det är tufft liksom. Så att, och det är jag väldigt tacksam för idag, att de lät mig hitta tillbaks själv. Att jag fick gå iväg och typ i 7 år, så som sagt, jag flyttade till Leeds, jag gjorde lumpen i Sverige, jag flummade runt och fick bara liksom komma bort från allt det där. Sen så när jag var 20 så kände jag väl att jag saknade skådespeleriet väldigt, väldigt mycket. Armarna och benen hade vuxit klart. Armarna och benen hade vuxit klart. Snoppen var fortfarande väldigt lite, men jag kände väl att så här, jag ville i alla fall testa det innan jag går vidare och börjar plugga till något annat, så vill jag i alla fall utesluta det på något sätt. Så då sökte jag in till en teaterskola i New York och kände väl väldigt snabbt när jag började där att lusten var så enorm, att jag hade saknat det så väldigt mycket. Och just när det gäller uppmärksamhet runt omkring, så jag bestämde mig helt enkelt att se det som någonting positivt istället. Om någon kommer fram och vill ha en autograf, eller om någon tjej i Kentucky beställer en halsduk från Hammarby och skickar den till mig i Los Angeles, så det är ju någonting vackert, det är ju någonting fantastiskt fint att hon ändå gör det och lägger ner så mycket tid och energi på att ge mig en present. Att istället för att bli paranoid och tycka det är jobbigt, så lärde jag mig på något sätt att ta till mig det och se det som någonting fint, att man förhoppningsvis kan beröra någon där ute. Men hela True Blood-grejen måste ju ha varit... Jag hänger ganska mycket på internetforum och läser mycket så här tv-sajter. Och särskilt så här tjej-tv-tittarna är ju så här Squee! Alexander Skarsgård. De är helt tokiga. Du är typ deras nya favorit i hela världen. De älskar dig. Det måste vara lite. Ja, jag går ju aldrig in på de där bloggarna. Det finns ju sådana fansites och sånt där. Jag tror att det kommer göra mig galen liksom. Dels, antingen så kommer jag läsa någonting negativt, och då kommer det sätta sig i huvudet på mig när det är någonting i mitt sätt att spela, eller någonting om min karaktär som sätter sig i huvudet. Eller så läser jag för mycket bra grejer, och så kommer mitt ego bara explodera. Så att jag tror inte det kan komma någonting bra utav det. Så jag tror att det är nyttigt för mig att hålla mig borta från det där. Men det är klart att man märker av att serien är väldigt populär och så. Det gör man.
Parker Lewis gäller inte dig. 1:01 här i P3 Populär där Alexander Skarsgård är gäst i återvinningsintervjun. Lena har skrivit till oss, hon har en fråga till dig. Hon skriver så här: Tja, hur är det att prata svenska i True Blood? Får du bestämma själv vad du ska säga? Och varför lär du inte Pam att snacka bättre? Har sett båda säsongerna och man förstår knappt vad hon säger. Puss på dig, Lena. Hej Lena. Okej, från början så var tanken att min karaktär skulle ha väldigt stark brytning. För de ville att han skulle stå ut lite och vara lite exotisk. Det utspelar sig i amerikanska södern och de ville att redan från första början skulle man känna att han inte hörde hemma där på något sätt. Fast hans bakgrunden är att han skulle vara en viking då. Och jag kände väl lite så här, han är 1000 år gammal så att han borde ha lärt sig snacka engelska vid det här laget. Jag tyckte att det var lite konstigt om han var så här: hallå, I'm from Sweden, du vet, 1000 bast, han har bott i typ USA säkert i, jag minst 100 år eller någonting. Så då sa jag till dem, jag tror säkert att han är flytande på 25 språk, att kan man inte göra så eftersom jag är svensk också, att engelskan är ganska bra, men att han slänger in lite svenska ord här och där. För då får man ändå den touchen att det är någonting lite som, för de som inte är svenska så blir det bara jävligt konstigt när man börjar snacka svenska. Och de köpte väl det, så att vi började göra det. Och sen så stackars Kristen Bauer då, som spelar Pam, hon är ju amerikan, hon kan ju inte ett ord svenska, så att, det blev ju inte helt lätt för henne. För det är henne jag har de här utbytena då på svenska. Men hon är grym, hon tycker att det är kul men svårt. Och blir du aldrig lockad att typ så här lura henne och säga svenska könsord eller någonting istället för repliker? Det är snarare tvärtom. Hon försöker få mig att lära en massa sånt där, men det är jag som är... Du bara nej. Eric Northman skulle aldrig göra så vulgära saker. Men det var, vi har till och med, vi gjorde en scen i säsong 2 som är en så här tillbakablick till Sverige på vikingatiden och när min karaktär blir omvänd till vampyr. Och det är 2 hela scener som är helt på svenska då. Och det var lite absurt, för då fick ju jag och det var några andra skandinaviska skådespelare, vi fick ju själva typ översätta det här, för det var ingen som kunde det, och spelade in det, och då var regissören och ett helt team på typ så 400 pers bakom kameran, förstod ju inte ett enda ord av vad vi sa. Så där kunde vi verkligen gått loss och sagt vad fan vi ville riktigt. Men vi valde att sköta oss där också. Nu får du ta en ny lapp. Ja, äntligen. Som du har längtat. Ja, just det, jag får inte läsa själv. Ben Stiller, Expressen 2009. Skrämmer det dig när du tänker på vad publiken ska tycka? Ja. Och därför försöker jag inte tänka på vad publiken ska tycka. Eller tänka på det. Hur undviker man att göra det då? Nej, jag försöker fokusera på jobbet och vara närvarande i scenen och inte tänka på så här, om ett år när det här kommer ut, hur kommer publiken reagera på det här och det här. Utan det blir en distraktion då om man börjar tänka det, och då skulle jag också börja noja, tror jag. Brukar du se visningar av filmer och sådär med publik? Ja, jag kollar, vissa skådespelare kollar ju på monitorerna så där, mellan tagningar och kan kolla. Ibland har de kallar det för dailies när de klipper ihop så här, grovklippning av scener och sånt där under produktionen. Och sånt kan jag kollar aldrig på det. Jag kan aldrig göra det. Alltså, jag kan aldrig titta på mig själv under en produktion. Lite av samma anledning som jag inte tänker för mycket på hur en publik kommer reagera när jag kommer ut. För att jag tror att det som sagt distraherar mig, och jag är rädd att det kommer på något sätt infektera mitt skådespeleri och min närvaro i scenen och min spontana alltså, liksom, magkänsla i mina beslut i hur jag formar karaktären. Har du blivit riktigt sågad någon gång? Jag vet. Jag har absolut varit med i grejer som blivit sågade. Jag har inte... Det är så härligt med minnet, för man kan bara förneka. Jag har säkert läst någonting fruktansvärt om mig själv. Som jag nu sitter och bara förnekar. Nej, allt som skrivs om mig är bra. Har det spridits några sjuka rykten om dig? Ja, det har det absolut gjort. Det har jag säkert gjort. Det cirkulerar säkert massa galna rykten.